Nu tänkte jag faktiskt ta mig friheten att prata själv en stund och då ska jag prata om de nya lagkrav som vi har skrivit ganska tydligt om i annonserna. Om det är någon som känner att ni behöver sträcka på er så passa på att göra det nu eh, så att ni orkar sitta still här en, en liten stund till. Vad innebär EUs tillgänglighetsdirektiv för e-handeln? Ska jag försöka redovisa för er. Ja, EU det är ju faktiskt en organisation som syftar till att ta bort hinder. Har ni tänkt på det? Fast framförallt så är det väl landgränser som de syftar till att ta bort. Det är ju en sorts hinder. Inom handelsbranschen så är det en ganska viktig typ av hinder. Eh, där vill ju EU skapa en enda marknad. Eh, och det är inte så tokigt ur ett tillgänglighetsperspektiv heller. För att om man skapar en enda marknad, en mycket större marknad, då, eh, då är det lättare för de som bygger produkter och erbjuder tjänster att klara alla krav, alla tillgänglighetskrav. Om det är samma krav i alla länder. Det blir mycket lättare än att ha en lång lista med krav från vart och varannat land. Eh, och Det blir en större marknad, det blir mer lönsamt att göra affärer, eller hur? Och eh, Då kommer det troligtvis att finnas fler alternativa tjänster och produkter Allt där. Eh, så jag ser att det finns många goda skäl, bara det här med en större marknad med gemensamma krav för att få ökad tillgänglighet. Det blir också billigare priser. Bra för konsumenterna ur en helt annan aspekt. Men EU vill inte bara ta bort landgränser och, och sådana typer av hinder, utan även funktionshinder. Det vill säga sånt som gör att vissa personer inte kommer fram. Här har jag ritat på skärmen en massa stora stup och grejer som gör att det kanske någon enstaka atlet kommer fram. Här, men massor med olika människor med andra förutsättningar, oavsett om det är käpp, eller barnvagn eller rullstol. eller vad det är, De kommer inte fram här. Det är inte tillgängligt, till den här miljön som man ritar upp här. och EU vill inte ha sådana miljöer, utan EU vill ha en värld där alla kommer fram. Alla kan vara delaktiga. Därför har man till att börja med startat något som heter webbdirektivet. och Det var det som Tor nämnde, här, att inom offentlig sektor så finns det lagkrav på tillgänglighet sedan ja, 2019 blev det i Sverige. Men det jag ska prata om nu är att man tar ett steg till och överbryggar ännu fler gap, nämligen tillgänglighetsdirektivet som ska börja gälla den 28 juni 2025. Eh, här ser jag EU som en jättebra eh, utvecklande kraft för ökad tillgänglighet. Eh, man har... Då har tagit de här europeiska direktiven som jag visade på raden överst och gjort svenska lagar av det. Och I Sverige blev webbdirektivet blev doslagen i alltså offentlig sektor. I privat sektor så kommer den att heta lag om vissa produkters och tjänsters tillgänglighet. Och den ska vi kika på lite närmare. Eh, den här lagstiftningen den gäller flera olika sorters produkter och tjänster som riktar sig till konsumenter. Det är till exempel passagerartrafik, elektronisk kommunikation, medietjänster av olika slag, bank och betalningstjänster, e-böcker och så e-handel som är dagens fokus. Eh, jag tänkte introducera den här lagstiftningen ur två perspektiv. Då. Dels prata om olika krav som den ställer, men också nämna några fördelar. Och Det har ni ju fått höra här från konsumenter och funktionsrättshåll. Lite vad det finns för behov. Men jag ska upprepa det lite grann. Då. Ehm, det här kommer bli en förenklad genomgång. Det är ganska så alltså, komplex eh, reglering. Det finns mycket att prata om och det finns inte svar på riktigt alla frågor. Men jag ska försöka eh, guida så ni får en, en första aning i alla fall. Ehm, så, på kravområdet har jag delat in det på fem punkter. Det handlar om tillgänglighetskrav för våra butiker. Alltså. De digitala butikerna ska göras tillgängliga. Sen finns det informationskrav som gäller information om det vi säljer. Så distributörskrav. Om det är så att vi faktiskt säljer kommunikationsteknik, vi säljer smartphones eller vi säljer eh, TV-boxar eller någonting sånt som omfattas av kraven som finns i lagen för produkter, ja då blir vi distributörer av den typen av produkter och då faller en massa krav på oss av det skälet. Stödtjänster, det handlar om telefonsupport och sånt. Och så lite rutiner och dokumentation. Jag ska gå igenom de här, var och en efter varandra, innan vi kommer in på fördelar. Så börjar med tillgänglighetskrav. Då är det framförallt allt krav då för webbplatser och appar. Och Det är ofta det vi använder för e-handel. Där så står det att de ska vara möjliga att uppfatta, de ska vara hanterbara, begripliga och robusta. Jaha, en del av er som hållit på med tillgänglighet länge känner igen det här. För det är fyra väldigt centrala principer. Eh, och de finns i till exempel standarderna EN, 301, 549, som är en europeisk standard som bygger på en lite mer känd internationell standard som heter WCAG, Web Content Accessibility Guidelines. Och det är en checklista som man kan jobba sig igenom för att förbättra tillgängligheten i de här fyra principiella eh, kategorierna. Jag tänkte att vi, vi ska inte titta på alla de 50 Kriterierna som var, eller nu är det faktiskt 56 stycken tror jag sen förra veckan när vi fick en ny version. Men jag eh, tänkte titta på fem av kriterierna så det blir lite konkret här. Vi börjar med alt-texter som troligen de flesta av er känner till. Det, det är det som alla känner till i stort sett, men jag tar det ändå. Här har vi en bild. Jag menar att den föreställer en kundvagn. Men ibland när man surfar in på e-butiker, då säger inte skärmläsaren då, som ska presentera för den som inte ser, den säger inte att det är en kundvagn utan säger bara knapp, för det fanns ingen alttext för på den bilden. Då blir det väldigt svårt. Den ska ju klart säga “visa varukorg” eller någonting sånt. Nästa kriterium. Det ska gå att förstora. Här har vi en jättehäftig annons och sen har användaren bestämt sig för att förstora texten. För det är rätt många som behöver förstora text. Eh, till, i det här fallet, dubbel textolek. Och vad händer då? Ja, då krockar texten med annan text. Och köpknappen blev köknappen, vilket inte var lika roligt. Sånt har ni säkert sett, och i alla fall om ni har provat att förstå text. Sånt är inte okej okay, enligt WCAG-standarden, Allt så blir det olagligt 2025. Det ska ju se ut så här, bara layouta lite så är det lite extra scrollning, och så funkar allting bra. Eh, felmeddelanden ska vara tydliga står det också i standarden. Och då har jag till exempel kortbetalning här, ett fält för kortnummer. Om jag an anger ett namn här, Anna Andersson. Det händer ju att man tolkar fel. Då ska man få veta vad var det som var fel? Det ska inte bara stå fel. Det är fel. Utan rätt, det är att det ska stå ange kort kortnummer med 16 siffror. Eller någonting sånt eh, Ytterligare exempel, fjärde av fem. Det är att vi måste ha tillräckligt bra kontraster. Det här är en prisuppgift. En del av er ser kanske vad det kostar, men inte alla. Om vi bara ökar på kontrasten lite grann så står det 99 kronor där och då ökar chansen att folk slår till. Det var fjärde. Femte exemplet då från tillgänglighetsstandarder. Det ska gå att navigera med tangentbord. Ofta är det tab med lite pilar och returtryck och sånt. Och det händer att det är miljontals, eller kanske inte miljontals, men många hundra klick från köpknappen till Vagn, kundvagnen som jag har försökt rita här på skärmen. Och det kanske kan vara så, mm, tveksamt om det är bra om det har många hundra, men, men okej. Okay. Det som är ett krav är att det ska alltid synas vilken har jag tabbat till? Vilken är just nu i fokus? Det ska visuellt vara tydligt, annars är det väldigt svårt att hänga med på vart har jag hamnat. Sen ska det vara möjligt att nå alla knappar, länkar och formulär. Ibland så går det bara att klicka med mus. Det går inte att tangentbordshantera det. Det är inte okej. Okay. Logisk ordning ska det vara också, står det i standarden. Det fick ni några exempel från tillgänglighetsstandarder. Sen står det i lagen då att det är fyra stycken funktioner som är särskilt centrala, liksom, jätteviktiga. och Det är identifiering, signering, säkerhet och betalning. Och på alla de områdena så är det då jätteviktigt att det finns en tillgänglig variant. Eh, om vi bygger vår egen tillgängliga, eller vår egen funktion för någon av de här fyra sakerna, identifiering, signering, säkerhet och betalning, då måste den absolut vara tillgänglig. Är det så att vi tillhandahåller många olika alternativ? Från, det finns tredjepartsaktörer som kan hjälpa till att logga in, olika e-legitimationslösningar och sånt. Eller betalningsplattformar. Ja, ja, om jag tolkar lagen rätt här, liten brasklapp för det är inte helt självklart att läsa den. Men, men min tolkning är att okay, vi måste totalt sett erbjuda åtminstone en väg som är tillgänglig för alla. Sen är det bra om vi tillhandahåller fler alternativ. Och Då kanske man får tillhandahålla ytterligare alternativ även om de inte är perfekta. Men åtminstone en väg måste vara tillgänglig för alla. Det där kan vi återkomma till någon jurist och, och sådär som vill prata mer om det någon gång. För det kan vara lite knivigt att dra gränsen. Men det här är min tolkning just nu. Okej, okay, vi släpper tillgänglighetskraven och går in på informationskrav. Då står det att när vi säljer saker, då måste vi förmedla sån information som berör tillgänglighet som vi har fått ta del av. Så jag hittade ett bra exempel så hos TUI, det är någon typ av resebyrå tror jag. De säljer hotellvistelser. Och där kan man se, för varje hotellrum så kan du se ja, vad är det är för bredd på sovrumsdörren. Kommer jag in där med min rullande farkost? Finns det ramp ner till poolen? Det kan vara jätteviktigt om jag ska välja att spendera min semester där eller inte. Eh, ja, finns det hiss och så vidare? Hur många våningsplan? Har vi sån här information, då måste vi förmedla den. Har vi inte informationen som e-handlare, då säger inte den nya lagen någonting om att vi måste få den informationen och förmedla den. Men har vi den så får vi liksom inte dölja den och lägga den i byrålådan. Okej, okay. det var informationskrav. Distributörskrav. Ja, det, det där. Om det är så att vi säljer saker som omfattas av direktivet och det gäller IT-produkter, teleprodukter, media och e-böcker och lite annat. Om vi säljer sådana grejer, då måste vi. Då får vi ansvar. Vi blir distributör. Vi måste kontrollera att de är korrekt CE märkta och CE märkta. Det får de bara vara om produkterna uppfyller tillgänglighetskrav. Och så ska vi kontrollera all dokumentation. Det finns lite olika saker, kontaktuppgifter till tillverkare och lite annat. Den måste finnas där. Och om inte produkten uppfyller de här kraven, då får vi inte sälja den i Europa, i alla fall inte i EU. Eh, och dessutom måste vi meddela både tillverkaren, importören och myndigheter att vi har kommit fram till att den här produkten uppfyller inte kraven. Det här blir extra viktigt och det är ett extra stort ansvar om vi är importörer av produkter. Då får vi lite extra krav på oss, till exempel att vi ska förse produkten med våra kontaktuppgifter. För då får vi ett ansvar som importör också. Eh, och om vi ändrar varumärke på produkten, vi sätter vår egen logga på den, eller vi döper om den eller ändrar på produkten, ja då får vi tillverkarens ansvar. Det är jättemycket, vi får jättemycket ansvar för att se till att produkten är tillgänglig. Så det var distributörskraven. Sen har vi då krav på stödtjänster, det handlar om om vi har kundtjänst eller support eller sånt, då måste de kunna informera om e-handelsbutikens tillgänglighet. Och det måste gå kontakt dem via tillgängliga kommunikationssätt. Det vill säga Kommunikationsvägarna in måste i sig vara tillgängliga. Ehm. Och Vad betyder det här med att informera om butikens tillgänglighet? Ja, jag tänker mig till exempel om det på sajten finns videofilmer och det finns undertexter till de videofilmerna. Ja, då måste kundtjänst kunna hjälpa användare att aktivera de undertexterna. För undertexterna är en tillgänglighetsfunktion. Och finns det en så kallad lyssna-funktion som vissa sajter erbjuder. Ja, då kanske man också måste kunna berätta för användare hur man får igång den. Då. Det här är bara två exempel. Det kan finnas många andra innebörder också. Det. Men det finns alltså krav även på kundtjänst. Men inte ett krav att vi måste skaffa kundtjänst. Men har vi kundtjänst så ska de kunna en del om tillgänglighet. Sen har vi slutligen då lite krav på rutiner. Och de säger att e-handlare som berörs av lagen, de måste ha rutiner för att säkerställa tillgänglighet. Och där vill jag knyta an till den standard som Tor nämnde, EN 17161, tror jag den heter. Där står det, hur kan man jobba? Vad är bra rutiner för att få eh, säkerställa tillgängligheten? Det här kan gälla till exempel om man ska ha Eh, serietillverkning av många produkter. Ja, då måste Man ju se till, man kanske inte kan testa varje enskild produkts tillgänglighet, men man måste kolla att det finns rutiner som de gör stickprov eller vad nu man gör. Eh, vi måste alltså granska status hos våra tjänster, e-handelstjänster eh, e och de produkter som säljs. Och så ska vi dokumentera det och spara dokumentation i fem år. Eh, vi ska också anmäla eventuella undantag till tillsynsmyndigheter. Om vi tänker att vi, vi kan inte uppfylla kraven här. Ja, jag kommer till det strax vad gäller undantag. Eh, så måste vi ha ett register. Om det så att det kommer in klagomål på tillgänglighet, då ska vi dokumentera det och ha kvar det registret. Så en hel del krav här. Eh, men det är inte bara krav, då, utan det finns stora fördelar här. De föregående talare har redan varit inne på det lite, men det blir ju mindre besvär för kunderna och troligen får vi då nöjdare kunder och det är värdefullt. Både för kunderna och för e-handlarna. Eh, färre hinder innebär ju också ökad konvertering. Såklart. Så bättre omsättning helt enkelt. Förhoppningsvis bättre lönsamhet. Och det är stora fördelar både för användarna och för e-handlarna. Eh, sen är det som sagt samma krav i hela EU så vi får en större marknad. Sen finns det faktiskt också sanktioner här. Vi kan bli straffade om vi inte uppfyller kraven. Det här är ju lag och lag brukar vara kopplat till sanktioner. Ja, första straffet är ju då att kunderna får problem blir missnöjda. Det är inte bra för oss. Inte för kunderna heller. Och så förlorar vi då några av kunderna. Men sen finns det också sanktionsavgifter. I Sverige ska den ligga mellan 10 000 och 10 miljoner per fel. Det kan bli rätt mycket tror jag. Och de kan man få flera gånger om man inte fixar dem heller, för samma fel. Eh, och så Det värsta då är det att man blir av med hela EU som marknad. Så det är ganska maffigt, som det heter på formellt svenska. Eh, det finns dock en del undantag. Eh, till exempel kartor och karttjänster. De är svåra att göra helt tillgängliga. Eh, innehåll som vi inte kontrollerar själva och som vi inte betalar för. Typ... Om folk lägger upp bilder på våra produkter i någon sorts kommentarsystem, ja, då är inte vårt ansvar att lägga all texter på de bilderna. Eh, inspelningar är undantagna och dokument om de är publicerade före lagens kraftträdande 28 juni 2025. Och arkiverat innehåll är undantaget. Så det är det första undantagskategorin. Sen finns det en annan dimension här och det är små tjänsteleverantörer. Och här tror jag gans, ganska många e-handlare berörs. Alla som omsätter mindre än 20 miljoner ungefär, eller 2 miljoner euro per år, och har färre än 10 anställda, är om de är alltså undantagna från kraven på tjänster. Men de flesta e-handlarna vill ju växa, eller hur? Då är det lika bra att fylla kraven direkt. Dessutom är det då bra för användarna. Så använd inte det här om ni inte absolut måste. Eh, sen, dessutom då, om man är distributör, då kommer man inte undan från alla krav, även om man är mikroföretag, som det heter. Så där liten kallas för mikroföretag, lite eh, fraktfullt i regleringen. Eh, sen finns det tredje typen, oproportionerligt stor börda. Om kraven på tillgänglighet skulle vara helt uppenbart orimliga, kostar enormt mycket mer än det smakar för alla som berörs. Då får man göra undantag, men då måste man alltså anmäla de undantagen till tillsynsmyndigheten som spekulativt då är Hasse, eh, eventuellt kanske inte Hasse, men, men Post och telestyrelsen. Eh, som vi tror kommer få det uppdraget. Hasse kommer berätta mer om det efter fikapausen. Eh, det går att läsa lite mer, dels hos Accessible EU. Vår webbadress finns på skärmen, accessibleeucenter.eu. Eller på svenska så finns det lite information på en sajt som heter digin.nu. Om man skriver till till det där så kommer man till en film som jag själv råkar ha varit med på att spela in. Men där finns också en massa sidor som eh, introducerar tillgänglighetsdirektivet på svenska. Och de sidorna håller på att utvecklas också, så det kommer bli lite mer information. Där. Finns det finns säkert fler ställen också, men det var de jag kom på. Eh, och det var allt jag ville säga.